Låter haren gå för Exina, Born to be yours, Sher Khan och Rosamundi. Där kommer haren och där är hundarna iväg ner mot första kurvan. Det är en liten ledning på Exina när hon kommer in här. Utgången av sista kurvan och in på upploppet. Kommer att se om hon håller ända in i mål och det kommer hon att göras. En överlägsen seger till nummer 3. Yellowmans Exina.